Det är en sak att traska runt här inne nu när det är öppet och ljust och sådär. Men kan du tänka dig att vara i den här korven på 200 meters djup och det börjar så här smälla sjunkbomber runt omkring en liksom. Ja, nu har vi börjat våran resa till Tyskland då. Vi har kommit ganska långt till och med. Vi är i Örebro och ska äta lite grann. Vi lämnade Borlänge, vad var det? 11:30 idag kanske? Ja, ungefär. Så, och vi ska åka med båten i Trelleborg, var det 10:30 ikväll? Ja, 11:30. Över till Rostock. Sova på båten och så ska vi åka och titta på ubåt imorgon. Visst är det, jag har googlat lite, visst är det där den enda som finns kvar av de där som tyskarna använde under världskriget som fortfarande är intakt en del? Ja, det är det. Så nu ska vi käka lite och sen fortsätter vi neröver. Ja, vad hade vi kvar nu? Vad stod det? 34 mil eller någonting till Trelleborg? Till Trelleborg, ja. Jag tänkte att vi ska berätta lite om våran färdplan. Vi har ju jäkligt många mil som vi ska klara av på 5 dagar. Det blir en rejäl tripp. Det är ju, vi räknar ut att om vi inte åker fel så är det 313 mil vi ska åka totalt. Ja, och vi har redan åkt fel en gång. Ja, och inte ens lämna Sverige. Nej. Men vi har ju bestämt oss för att vi ska åka båt från Trelleborg till Rostock. Bara för att vi ska kunna transporteras medan vi sover. Precis. Ja, nu kommer vi vara framme i Rostock när vi vaknar. Och då är planen att vi ska åka direkt vi vaknar och så ska vi åka till La Bouée, eller hur man uttalar det. La Bouée, ja precis. Och titta på den här andra världskrigsubåten. Ja. Och sen är ju planen att vi ska ta oss, när vi är klara där egentligen, så ska vi ju åka till, vad heter det, Münster. Ja, till ett pansarmuseum i Münster. Om vi hinner, men det räknar vi med att vi ska hinna. Ja, vi har väldigt tajt schema imorgon så vi får se då. Ja, det är imorgon som är tajtaste dagen egentligen. För då ska vi ju, och sen när vi är klara där så ska vi åka ner till Frankfurt, för vi har hotell bokat där. Och så ska vi bo där. Och så när vi vaknar i Frankfurt på fredagen, det är, ja, vi kan ta det är onsdag idag då. Ja. Så när vi vaknar i Frankfurt på fredagen, då ska vi ta oss ner till det här stället i Sinsheim och titta på den här Concorden då. Och sen är väl planen när vi är klara där på fredagen, för det är ju ingen liksom stor stad eller något, så det är väl inget ställe som är så kul att hänga på. Så då är väl planen att vi ska dra raka vägen därifrån upp till Hamburg. Ja. Komma dit på kvällen, sova där och så ska vi hänga runt i Hamburg på dagen, på lördagen. Det finns mycket att kolla på där också. Ja. Så vi har lite lösplanerat så vi får se vad vi hinner då. Ja, precis. Men det är väl de som är liksom så här 100% spikade är väl den här ubåten och... Sinsheim. Precis. Ja. Ja, det går ju ganska bra för oss. Nu har vi ju, ja, det är inte, jag tror knappt det är 10 mil kvar ner till vi ska åka på båten. Och på vägen hem så ska vi ju bo i Hamburg. Och nu skrev de precis ut på alla nyhetssidor i Sverige att det har varit, eller att det är en man då som har misstänkt ett dödligt virus som är samma virusfamilj som Ebola-viruset med jättehög dödlighet. Så vi kanske skippar Hamburg på hemvägen. Ja, vi är framme och står och köar till båten. Och tack vare det här larmet om att de har misstänkt jättedödligt virus på tågstationen i Hamburg, så har vi nog bestämt oss för att hoppa Hamburg på lördag. Ja, det ser så ut. Ja, det här ska väl duga. Ja, det tror jag. Jag på lite lyxigt. Tyckte det var snudd på lyxigt? Ja. Ja. Ja, men det här blir ju bra. Ja, framme i Tyskland om typ 40 minuter. Så det börjar bli dags att masa sig till bildäck. Så fort Linus har borstat händerna färdigt. Ja, det är kul att se hur Rostock ser ut.
litet stopp på väg till La Bouée för lite frukost. Jävla fint. Ja, nu är vi jävligt nära nu ubåten i alla fall. Den är ju, jag ska se om det... de vill vända, den är där. Så... Ja, det ska bli spännande. Ja, nu ska vi bara leta på biljettkiosken. Ja. Så ser jag hur man... Så vi tar oss in där. Då går vi ombord då. Ja. Ja, det här är ju U995 då. Tror att den togs i bruk, vad stod det, 1943? Ja. Och är ju en gammal dieselelektrisk ubåt. Den modell som tyskarna använde mest under andra världskriget. Vi ska ju vara tydliga med nu också att vi är ju liksom inga ubåtsexperter. Vi kan ju ingenting om det här, vi bara är fascinerade av dem liksom. Så att det är ingen som kommer att få värsta superinfon om hur de här funkar. Men... Här bak har vi i alla fall bakre torpedtuben. Och det här är ju som sagt, jag vet inte om vi sa det i bilen på vägen hit kanske, på det minneskortet som gick sönder, men det är ju den enda som finns kvar av den här modellen som är intakt. Jag tror att det finns en till någonstans som typ uppsågade delar och så här man kan titta på, men den här är den enda som är intakt. Härifrån sköter man elmotorerna. Elmotorerna sitter här nere. En till varje propeller. Dieselelektriska ubåtar funkar så att man laddar batterierna med dieselmotorerna på ytan och sen kör man på batteridrift när man är under vattnet. Ja, här har vi dieselrummet. Här sitter de här två enorma dieselmotorerna som man har igång då, där man åker i ytläge. Vad jag kan räkna så är det 2 stycken 6-cylindriga, fullständigt jävla enorma motorer. — 1400 hästkrafter. Jag vet inte om det är per motor eller om det är för båda. Riktigt imponerande pjäser. En sån här skulle man ha haft hemma i vardagsrummet. Jo. Bara som prydnad liksom. Ja, bara låt det vara som den. Här verkar vara ett gaspådrag av något slag kanske. Och jag gissar att det här är någon temperaturmätning kanske för varje cylinder. Ja, det är som, ja, precis. Ja, jag bodde ju för många år sedan i en etta med så här kokvrå. Där alla tyckte att jag hade så jävla litet kök. Jag kan säga att det var stort jämfört med det här. Jaha.
Alltså det är inte gott om plats eller? Nej, fan eller. Det är en sak att traska runt här inne nu när det är öppet och ljust och sådär. Men kan du tänka dig att vara i den här korven på 200 meters djup och det börjar så här smälla sjunkbomber runt omkring en liksom? Det var fyser och fryser och skjuter nitar och jaha. Då tror jag inte man är så jättestöddig eller? Nej. Alltså inte utav världens bekvämaste sängar eller? Nej. Ja, det här var typ så här huvudlänspumpen eller någonting. Jag vet inte. Ja, det ser ut. Ja. Alltså, fatta vad träning det måste ha varit för att lära sig allt det här. Det är ju... Det är ett gäng spakar och rattar och... Nu ser det ut som vi är framme vid själva kommandocentralen. Ja, vi periskopet. Jag tror inte vi ser något i det idag kanske. Nej, vi får inte klättra upp i tornet Linus, det är låst. Nej, vad tråkigt. Ja, ja här är ju, ser jag, det är så mycket tyska kan till och med jag. Här är rattarna för djuprodderna. Fram och bak. Och sen är väl det här för alla ballasttankar och trimtankar. Ja. Man kan reglera sin flytförmåga och djupmätare. Ja. Här har du en som går lite längre. Ja. 200 meter. Och det är varvtal på elmotorerna. Här verkar vara liksom för sidorodret. Men det är bara liksom 2 knappar här. Men det ser ut som det har suttit någon grej här i den här hydraulapparaten. Så den ratten kanske fattas liksom. Oj. Radiokillen höll till. Är det en variant av Enigma-maskin? Ja, det är det faktiskt. Fränt. Om någon har en sån här äkta Enigma-maskin hemma i garaget så behöver man inte oroa sig så mycket om pension och sånt. Nej. Det tycker jag är lite imponerande typ på ubåtar att man kunde, eller kan väl säkert fortfarande höra liksom på propellerljud vad det var för typ av båt som kom och så. Ja. Liksom. Det är fan imponerande. Jo. Det är häftigt. Ja, som sagt, det är häftigt så länge man inte behöver vara på en när den är under anfall.
Här har vi säkert lite... Jag gissar att det här är lite befäls Ja, utrymmen. precis. Måste det ju vara. För det här var lite finare sängar än vad de hade borta i... Där har du cellerna till batterierna. Ja, precis. Här nere finns det batterier, ja. Jäklar vilka batterier det är alltså. Och det verkar ju som att bara ett par stycken står kvar. För det var väl, hela botten var väl fylld i sådana här. Här har vi fan en toalett då. Oj. Det var inte fantastiskt mycket plats där inne kan jag säga. Nej. Ja, just det. Och sen har vi främre torpedrummet som även är sovrum för en del av besättningen. Man förstår när man ser storleken på en sån här torped varför de kunde göra så in i helsike med skada. Ja. De är fan helt enorma. Alltså. Ja, för du kunde nog till och med ha torpeder både... De stoppade i luckorna fulla och sen hade de väl också även på sidan. Under också tror jag. Ja, den här modellen har ju 4 torpedtuber fram då i fören och en tub bak i akten. Sen gissar jag att man förvarade torpeder under. Det är fascinerande med ubåtar alltså. I alla fall, alltså det är fascinerande de här gamla. För att man kan så här, göra allt det här idag med dagens teknik, det känns inte så konstigt. Men att man lyckades liksom, allting är så jävla analogt och enkelt men ändå, ja. Ja, det här var rätt så fränt. Det var ju absolut värt omvägen för att se det här. Absolut. Var det ju. Jag tror, lite men intressant. det här var väl det vi hade härifrån då. Vi får väl avsluta här för det blåser så mycket ute så ni kommer inte höra vad jag säger om vi går ut. Men ja, nu kommer vi att slänga oss i bilen, åka vidare till Frankfurt och sova där. Och sen imorgon så ska vi åka och titta på den här Concorden. Och det ser jag fram sjukt jäkla mycket emot. Så, men det kommer som sagt i ett annat avsnitt. Så vill man se det så ska man såklart prenumerera.